Eller check derby mot Hammarby på tisdag, känslorna just nu? Jo, det är väldigt positiva känslor. Kul med mycket folk på träning idag och det blåser positiva vindar ute på Kaknäs. Alla är glada och ser fram emot matchen på tisdag. Vad betyder derby för dig? Jo, det betyder mycket. Jag har ju vuxit upp i Djurgården och gått på många derbyn själv. Så att, det blir en extra kick liksom, med mycket folk och möta en Stockholms rival. Och att Djurgården inte har vunnit ett derby sedan september 2011. Vad tänker du kring det? Jag tänker väl egentligen ingenting om det. Jag har inte varit med under de matcherna så att, jag kan inte tänka så mycket på historien utan mer tänka framåt och att vi ska vinna på tisdag. Hur gärna vill man vinna ett derby då med tanke på den historien? Jo, såklart jättegärna. Kanske inte på grund av historien men man vill ju alltid vinna ett derby. I och med att, ja, som jag sa, jag har varit mycket derbyn och sådär så vet jag ju att det betyder mycket för supportrarna och även för oss att vi ska göra allt för att vinna. Vad förväntar du dig på tisdag? Sportsligt eller? Ja, matchmässigt och vad motstånd och så vidare. Ja, vi fick väl en liten försmak där i kuppen och vi vet ju att det väntas mycket folk, kommer bli bra tryck. Sen har vi ju gått igenom Hammarby och de spelar och sådär och vet vad man kan vänta sig. De vill spela mycket framåt och rakt och sådär. Så det gäller att ta hand om de bollarna och sen kanske kunna ställa om på dem offensivt. Ja, vad får man se upp med när det gäller Hammarby? Ja, men det är väl att de spelar rakt, mycket rakt i djupled. Och det måste man se upp med. Och jag tror att om man kan vinna bollen när de spelar upp den så har man bra möjligheter att ställa om. Känslan personligen för dig då inledningen av säsongen? Jo, den har varit positiv. Jag har fått spela mycket och gått bra, lyckats göra några poäng och sådär. Så det känns bra. Vad innebär det att ni har 3 raka segrar när ni går in i ett derby? Jo, det betyder mycket. Det betyder väl att vi inte har så jättemycket press på oss och att vi kan spela avslappnat och ha en bra känsla i laget helt enkelt. Och den klassiska frågan, vilka är favoriter? Ja, det får väl andra säga. Jag vet inte. I ett derby kan allt hända. Tack.